pichor. Pichor fortare. Snabbare. Som du sa, Torch. Torch, var försiktig. Åh, kompis. Dumheter. Kan du hjälpa mig med min grej? Det här borde funka. Kom, Torch. Vi har ett jobb att göra. Kom igen, Torch. Vi har ett jobb att göra. Hej, Team Toolbox. Vi har en nödsituation vid Frozen Playground. Miguel fraktade julklappar när dörren till hans lastutrymme fastnade i öppet läge. Nu ligger julklapparna utspridda över hela Frozen Playground och kommer inte komma fram i tid. Miguel behöver er hjälp för att plocka upp dem och rädda julen. Skynda er! Animal Watch, check! Animal Tool, check! Redo för äventyr, Torch? På väg. Vi skyndar oss. Ja, vi kör. Du håller, jag måste vara försiktig. Team Toolbox är på ingång. Hur kan jag nå den? Jag har en idé! Team Toolbox fixar det här i ett nafs. Det där var inte lätt. Tänker du på samma sak som jag, Torch? Jag kan inte se något. Wow! Jag är så slutkörd. Kul! Verkar som vi behöver lite hjälp, eller hur? Animal Watch activated! Animal Pop, go!
hjälpa oss. Var försiktig, kompis. Jag har en idé. Du klarar det. Vi behöver mer fart. Toolbox misslyckas aldrig. Lite extra jobb för oss, Torch. Vi ser efter. Go, Team Toolbox! Yeeha! Shh! Hörde du det där? Så cool! Wow! Jag kan inte vänta, jag kan inte vänta, jag kan inte vänta! Yes! Bra jobbat! Samarbete för alltid! Vi är klara här. Bra jobbat, Torch! Ouch! Wow! Okej. Phew! Det var nära! Vi kör! Fixar allting! Kom igen, Torch! Vi har ett jobb att göra! Kom igen, Torch! Vi har ett jobb att göra! Hej, Team Toolbox. Vi har en nödsituation vid viken. Den ville bygga ett bo, men den här klumpiga animakaren försökte flyga i fatt en stor trädstam i luften. Men det gick alldeles för fort. Så den kraschade på stranden och det verkar som den är skadad. Miguel behöver er hjälp. Redo för äventyr, Torch? Hjälp är på väg! Vi skyndar oss! Ja, vi kör! Så landa där. Vi skyndar oss. Oroa dig inte. Vi kommer ta hand om dig. Vi tar en titt.
Jag förstår. Det här borde funka. Jag tror du kommer må bättre nu. Varför funkar det inte? Kompis. Torch, knasiga hund. Ja, just ja. Jag har en idé. Animal Watch activated! Animal Pug, go! Säkert hjälpsam. Redo, kompis? Där är den! Vi sätter igång! Ja, vi kommer alltid på en lösning. Var inte rädd. Det är fantastiskt. Idag, eller hur, George? Var försiktig! Laga tillsammans! Vänner för alltid! Jag är så glad! Var beredd! Vi provar ett nytt trick! Kompis. Så coolt! Kom igen, Torch. Vi har ett jobb att göra. Kom igen, Torch. Vi har ett jobb att göra. Johnny, det är en nödsituation.
Vår vän Bildoser och Billifant blev mycket rädda av den kommande stormen. Ängen börjar bli stökig av all aktivitet. Bildoser och Wheelifant kör omkring och knuffar saker till höger och vänster i full panik. De är även på väg mot en annan animakar som heter Trackodile. Titta, han ligger och sover och kan bli skadad. Vi måste samla ihop era saker fort och hjälpa honom. Redo för äventyr, George? Hjälp är på väg! Vi skyndar oss! Ja, vi kör! Var redo att landa, Torch. Kom igen, vi räddar den. Varför funkar det inte? Dags att använda Anima Watch! Anima Watch activated! Anima Pass, go!
Vi sätter igång. Torch. Tack, kompis. Sådär, ja. Det är dags för lek.